Förlust med 4 borta mot Sävehof igår. Vad har du att säga om matchen? Nej, vi kom inte alls upp i nivå framåt tycker jag. Det var mycket där som bidrog till att de fick många enkla kontringar. Och på så sätt kunde hantera matchen. De spelade ett bra försvarsspel och hade en bra målvakt. Men jag tycker att vi inte riktigt kom till framåt och satsade fullt ut. Okay. Du hade 25 räddningar och bytte till bästa spelare i drott. Är du nöjd med din egen insats? Ja, det gick ju bra. 25 räddningar får man ju vara helt klart nöjd med. Synd bara att det kunde bidra till en seger där, men det ska jag ta med mig till matchen mot Hofte. Jag brukar snacka om att man måste vara lite smått galen för att ställa sig ett handbollsmål. Vad är det enligt dig som krävs för att bli en bra handbollsmålvakt? Du får inte vara bollrädd, det är väl redan nu mest kanske. Sen så kan du träna dig till det mesta tycker jag. Hård träning och kolla mycket på topphandboll och inspireras av de som är i toppen tillfället. Hur kommer du säga att du blir målvakt? Ja, det föll sig lite naturligt. Jag var fotbollsmålvakt när jag började vid 11 års ålder. Och jag var väl inte bollrädd och kände mig manad för att stå i mål, så blev det. Okej. Du blir ju lagets nya kapten nu inför den här säsongen. Hur har kaptensrollen känts hittills? Ja, så jag försöker vara som jag var tidigare. På något sätt så är det väl det som har gjort att jag blev vald som kapten. Så det har väl känts bra. Försöker inte ändra på mig för mycket utan köra på som jag var tidigare. Okej. Så på lördag är det dags för Grinslanten match här hemma i Halmstad Arena mot H43. Ja. Vad behöver vi förbättra för att ta 2 viktiga poäng där? Nej, vi måste tro på det, släppa handbromsen lite mer tror jag. Det är för mycket tankar i huvudet på många. Och ösa på och gå för det ordentligt. Och släppa tankeverksamheten lite utan att köta på. Till sist så är det någonting du vill hälsa till Halmstadborna nu inför lördag? Släpp loss, så gör vi det med. Lycka till! Ja, tack.